Den här filmen handlar om gasen koldioxid och växthuseffekten som samtidigt är både livsviktig men också livsfarlig. Välkommen! Rymden är kall, ungefär minus 270 grader Celsius. I den här kalla rymden finns en massa himlakroppar, solen, jorden, månen och massa andra planeter. Jorden och månen, de ligger på ungefär samma avstånd från solen. Och de värms upp av solen. Men det är väldigt olika varmt på jorden och månen. Om man tittar på månen, så på månens framsida, som är vänd mot solen, där är det ungefär 100 grader varmt. Och på månens baksida, som är vänd bort från solen, där är det ungefär minus 200 grader. På jorden är det helt annorlunda. På jordens framsida är det kanske i genomsnitt på jorden 20 grader varmt. Och på baksidan så kanske det är 15 grader varmt. Hur kan det vara en sån skillnad? Jo, en av förklaringarna det är att månen, dygnet på månen, är väldigt långt. 29 dagar. Det innebär att den delen av månen som är vänd bort från solen är bortvänd i nästan 2 veckor. Och då hinner värmen stråla ut i rymden och kyls av den här kalla rymden som finns utanför. Medan den sidan som är vänd mot solen, den hinner ju värmas upp enormt mycket av solens ljus. Så där kan det bli väldigt, väldigt varmt. Jorden har mycket snabbare rotation. Det tar 24 timmar för jorden att rotera ett varv. Vilket gör att värmen fördelas på ett jämnt sätt. Men en annan väldigt viktig faktor, det är att jorden har en atmosfär som fördelar värmen. Och det ska vi lära oss mer om i den här filmen. Men vad är det som händer egentligen med solljuset då det når jorden? Varför gör det jorden varm? Det ska vi ta reda på. Solen ligger väldigt långt bort från jorden. 150 miljoner kilometer. Men trots det stora avståndet så är det enorma mängder energi som når jorden. Om människan hade kunnat samla upp all den energi som träffar jorden under en sekund så hade den kunnat förse hela mänskligheten med energi under ett år. Men vad händer med solljuset då det träffar jordytan? Jo, det händer lite olika saker. Och nu ska vi titta på dels vad som händer då solljuset träffar en vit yta som isen. Eller då det träffar blåa ytor som hav eller gröna ytor som landmassor. Isen fungerar som en spegel. Det solljuset som träffar isen, det studsar ut i rymden igen. Och vi kan se isen som vit från rymden. Det är ungefär som att på sommaren, om man har en vit t-shirt på sig, så är den ganska sval och skön jämfört med att ha en svart t-shirt på sig som blir väldigt varm. När solljuset träffar blåa ytor som hav så kommer en del av solljuset att studsa tillbaks ut i rymden igen. Och det är det blåa ljuset som studsar ut, vilket gör att man ser havet som blått från rymden. Och likadant är det med landmassor. Den delen av solljuset som träffar gröna skogar så kommer det gröna ljuset att studsa ut i rymden igen. Men vad händer med resten av ljuset som inte studsar ut? Jo, väldigt mycket av det ljuset som träffar blåa hav och gröna skogar, det kommer att fångas upp eller absorberas, som man säger med ett finare ord. Och då kommer det att omvandlas till värmestrålning som reflekteras ut från jorden igen. Och det är ju precis som med den svarta t-shirten. Att en svart t-shirt, den fångar upp solljus, men allt solljus absorberas och omvandlas till värme, vilket gör att du blir väldigt varm i en svart t-shirt. Så det är solljuset som träffar jorden. Det omvandlas till värme och värmen strålar ut i rymden igen. Om jorden inte hade haft någon atmosfär så hade medeltemperaturen på jorden varit minus 18 grader. Och det hade betytt att alla hav hade varit frusna, jorden hade varit en isplanet. Och det har inte liv kunnat existera så som det ser ut idag. Men jorden har ju faktiskt en atmosfär. Och tack vare sin atmosfär så är medeltemperaturen på jorden ungefär 15 grader. Och det gör att haven på jorden är flytande. Och det gör att liv kan finnas så som det ser ut idag. Människor fungerar ungefär som jorden. Vi strålar ut massor av värme. Men om vi går ut utan kläder på oss en kall vinterdag så fryser vi väldigt snabbt. Men tar vi på oss en varm jacka
så tar det längre tid för värmen att läcka ut från våra kroppar. Och därför så kan vi behålla värmen. Atmosfären fungerar på precis samma sätt. Det är jordens jacka som gör att det tar längre tid för värmen att läcka ut i rymden. Vilket gör att jorden har en medeltemperatur på 15 grader. Men hur kan atmosfären göra det? Ja, det ska vi titta på nu. I atmosfären så finns det en viktig gas som heter koldioxid. Det finns inte speciellt mycket, ungefär 0,035% av all luft är koldioxid. Men koldioxiden har en jätteviktig roll. För när solljus träffar jordytan omvandlas till värme och är på väg ut i rymden igen. Om den då stöter på en koldioxidmolekyl så fungerar koldioxidmolekylen som en spegel och reflekterar tillbaka värmen ner mot jordytan igen. Vilket gör att värmen behålls på jorden. Solstrålar som inte träffar på någon koldioxid på vägen ut, det studsar ut i rymden igen. Så koldioxiden som finns i vår atmosfär, det funkar ungefär som glaset i ett växthus. Det behåller värmen i växthuset. Det tillåter inte värmen att lämna växthuset. Och därför kallas koldioxid för en växthusgas. Under hela jordens historia så har mängden koldioxid varierat. Ibland har det funnits mycket koldioxid i atmosfären och ibland lite mindre koldioxid. Och det har gjort att förutsättningarna för livet har förändrats under jordens historia. Vad som gör att mängden koldioxid i atmosfären hela tiden varierar beror på vulkaner. Koldioxid som finns i atmosfären binds upp av gröna växter genom fotosyntesen. Gröna växter dör och sjunker till botten av ett hav. Där sedimenterar de och omvandlas under årmiljoner till bergarter. Genom förändringar i jordskorpan så kommer plattor att röra sig över varandra och de här inkapslade kolet kommer att röra sig. Och till slut så kommer en del av det att sprutas ut i atmosfären igen genom vulkanutbrott. Under vissa delar av jordens historia så är det mer vulkanism och då så fylls atmosfären på med mycket koldioxid. Under vissa perioder så är det lite lugnare. Men kolet går hela tiden i ett stort kretslopp genom fotosyntesen och genom vulkanismen. Under vissa perioder så har det funnits mycket koldioxid i atmosfären och då har mycket värme reflekterats tillbaka till jordytan igen. Och då har det varit varmare än vad det är idag. Under andra perioder så har det funnits väldigt lite koldioxid i atmosfären. Och då har lite värme reflekterats tillbaka till jordytan. Och då har det varit väldigt mycket kallare än vad det är idag. Det har till och med varit så att hela jorden har varit täckt med is för väldigt, väldigt länge sedan. Men när man hör talas om växthuseffekten i tidningar och på tv så pratar man om det som någonting väldigt negativt. Och det beror på att människor har börjat påverka jordens atmosfär genom vårt sätt att leva. För väldigt många miljoner år sedan så band stora mängder koldioxid in genom fotosyntesen i den tidens växter och djur. En del av det här kolet kom att omvandlas till något som kallas för fossila ämnen, kol, olja, naturgas, och kapslades in i jorden. Slutet av 1800-talet och fram till idag så har vi hittat den här oljan och tagit upp det från jorden. Och vi har bland annat använt det som drivmedel i våra bilar och bussar. Vilket gör att när en bil kör så släpper den ut koldioxid som växter band in för flera hundra miljoner år sedan. Och det gör att vi idag i en väldigt snabb takt fyller på mängden koldioxid i atmosfären. Vilket gör att klimatet på jorden håller på att förändras eftersom att atmosfären håller på att bli varmare. Och det kommer att påverka förutsättningarna för livet på jorden och för oss själva. Tack för att du har tittat!